Mina damer och herrar, välkomna till Ultimate Mixing. Och idag så ska vi spela... Elemental Battleground. Mm. Och här har vi Ballerina Solo Eventet. Detta är den... Ja, detta är min andra video i just detta eventet. Okej, det står samma sak som i den förra. Complete all three of the masters challenge to collect a new element. Okej, vänta. Survive waves to defeat the boss. Okej. Så nu, först att vi play champion så högst upp på det. Ja, okej. Och jag har fire. Vänta. Vad har jag mer? Ja. Grass, har jag också grass. Jag har också grass på jag. Hur kommer våra böcker? Va? Hur kommer våra böcker? Jag vet inte. Okej, Neil. Oh my goodness. Kör till, jag tror inte gubbe längre. Vad jag tycker... Var du? Jag är på jag. Var du kom hit, gå hej. Oj, han försvann uppåt. Jag kan inte röra mig. Vad var du? Jag dog. Vänta. Jag dog av att jag brann. Är det där du? Märker du? Och great party, Neil. Invite. Sen så. Är det hon? Svara yes. Så, now we are in a party. Så. Det var bajdigt. Och hej Neil, är det där du? Ja. Vi är bästa vänner. Wow, jag brinner. What the heck? Och titta, jag har spiderweb. Det är spiderweb på jag. Du dödade mig inte. Jo, ja. Oj, förlåt. Du dödade dig! Och Neil, detta kommer med nu, med nu. Okej, nu. Vänta, nej. Men nu. Survival. Vad så? Survival. Så då så teleporterar man sig till denna värld. Survival mode. Elemental Battleground. Och detta så exakt. Complete all three of the master challenges to unlock a new element. Okej. Så man ska klara alla sådana här för att få ett nytt element i detta spel. Och sen så ska man survive så länge man kan. Och sen så ska man, ja, såklart få okej. Så ska man såklart få kul. Ett. Ja, var du? Har du ingen vapen? Det är orättvist. Visst är det orättvist? Att vi inte har några vapen. Visst är det orättvist? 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 Jag dog och jag är dog. Nu måste alla dö. Och jag dog själv. Ska se här. Jag vill ha typ... Poison needles. Så. Grass. Okej, den kostar liksom lite som att där. Och där så dör jag säkert. Så. Okej, då vet man liksom inte. Och Neil, är du död? Jag kommer dö. Hjälp mig. Nej. Två. Ni ska dö allihopa. Dö. Dö. Jag dog. Jag dör. Jag vill inte dö. För jag vill leva.
Buj, så jag. Där och denna silver den. Får. Och där säger jag dödens. Och sedan så dör jag som en åsna. Och så är jag dödens som en åsna. Och så får jag, kan ni någon ta av den här boken, tack? Boken, och då så klickar du där och där. Så. Alltså jag vet inte varför, men jag har alla. Och nu så är jag dödens. Du. Jag vill ha typ Aurora. Den kostar lite, bara lite. Döda mig inte, för jag är värd att leva. Döda mig inte, jag är värd att leva. Thumbs up, you survived 5 waves. Thank you. Jag är med, Per. Okej. Okay. Jag survived med så här lite HP. Oj. Jag dog istället för att survive. Okej, bästa gömstället. Leta efter ett bra gömställe. Bra gömställe. Där. Bästa gömstället att gömma sig från zombies. Ifall de inte spawnar precis där så. Är detta det bästa stället att gömma sig på? Kan de klättra? Det var ett visst. Just det, men den här. Okej, de spanar här. De spanar vi så här. This is not the best way to succeed. Hell yes. Varför slog du mig? Åh, hej Nil. Nej, var du? Jag är. Hej magiska pollen. Vad var du? Är du där, din fårskalle? Du får inte säga fårskalle. Nej. Okej. Visst är det här bra bestiumstället? Hej då. Spanar zombiesarna här. This is the best way to succeed. Okej, de spanar en smitt här. Oj, gud. Gud är nära. Jag är grön! Jag med. Det är nog ganska enkelt. Men faja. Vad fick vi nu då? Vi ska överleva så lång tid vi kan. Att få vad? Att leva. Att få crownet. Ja, att få crownet. Hur blir man så snäll då? Var dödade du mig och gör coola saker? Det var inte jag, för jag kan inte döda dig. Alltså det är inte människa mot människa. Utan det är människa mot zombies. Zombies är inte så farliga. Aj, jag dog. Min kropp. Bunny lagde. Bunny, vill du ha vatten? Ja, jag har ont i hjärtat. Hjärtat? Oj, det är jättedåligt. Kom närmare. Kom närmare. Det är en diamantzombie. Diamantiga zombie. Diamantiga zombie. Jag behöver vatten. Behöver du?
Oj, oj, men då så kommer jag... Okej, jag dör heller. Jag dör heller 5-10 000 gånger. Eller vänta, jag vet, jag gömmer mig. Det är det bästa sättet att göra, eller hur, Lille? Man gömmer sig. Och du ska få... Waveclip, okej. Ifall de... Jag fick kul. Nu är jag glad. Okej, vad bra. Battle clock, go go battle clock clock. Go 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 power. Go go power. Download it good. Jag ska ställa någonting annat. Men du vill inte få den där saken, du vet. Men Jovan, då inte du gör det här för mig. Nej, men jag kan inte. Gör det för mig. För jag vill också ha den. Gör först till mig sen till dig. Okej, men du kan klara detta. Nej, jag kan inte. Jo, för ifall zombiesarna blir attraherade av dig, då så kan jag, ifall jag står där, då så kan jag hjälpa dig. Förstår du? Okej, men du måste ju använda attacker. Förstår du inte för att kunna döda dem? I alla fall nu så ska jag hjälpa dig. Attacko! En enda liten. Hjälp mig! Nej, jag ska dö! Ska du? Var är du? Jag måste hjälpa dig. Jag dog. Va? Nej, men va? Du skojar med mig. Vill du strips? Nil, vi är bäst, Nil. Du fick rätt. Jag med. Ser du? Du behöver ingen hjälp. Du är redan bäst. Oh. Hello, Damon zombie. Jag är inte på det. Jag är just det. Ska du också? Okay. Är det roligt eller inte roligt? Sådär, jag är dum. Okej, vad bra. Nej, vänta. Du sa väl att det var dåligt? Jag vill spela. Nej, där är du, Nil. Okej, du livar. Alla spelar. Jag har inte. Vänta, alltså, jag ska survive så länge jag kan. Är det det som är med saken? Jag spelar Tron. Jag spelar du Tron. Nej, det finns ett mycket bättre som heter Volt. Voltbike. Ja, ungefär. Ska jag spela Volt? Ja, det kan vi väl. Okej, vi spelar Volt. Sol i den. Va? Zombies? Battle claw, can we build them for battle claw, mama? I want a new magic. I want. Kill them. Ah, you should have died by that. Zombies are so stupid. Därför allting handlar typ om zombies. Alla spel, typ som vid Final Forces, när de skulle få JK Crown, då så var det också zombies. Liksom, varför är det bara zombies här? Det är typ en... Är det där bossen? Nej, okej, nej, det var bara en person. Okej, så man ska bara liksom vänta tills bossen kommer. Well, you all die! Alltså, ser ni den attacken? Oj, gud, skuggan är här. Shadow Meadows, bros. Alltså, varför ska skuggorna vara så snabba? Typ jag kan knappt göra något med dem. Jag känner mig så olycklig. Jag spelar Volt.
Ja, men nu, jag måste ju kunna joina dig så gå in i spelet då. Men var är Evolved? Jag vet inte, jag hittade en gång. Men var är Evolved? Okej, Vault. Sök search game och sen så söker man Vault. Så. Redan. Oh, jag flög. Min son. Vad var Vault? Det är den, tror jag. Oj, det är ingen som spelar den. Så varför ska du spela det då? Aha, nej, okej, okay, men du kan inte spela det. Mm-hmm. För att den är bara gjord för datorn. Den här är jättebra. Den här var jättespelat. Och den här är för båda. Vad har du? Mm, ja, det är säkert den. Kolla. Kolla in spelet. Ja. Phoenix Magic. Phoenix Magic. Snälla lur inte oss. Snälla lur inte oss. Snälla lur inte oss. Snälla lur inte oss. Okej, nej. Oj, okej, okej. Den var inte så bra. För allting bara börjar brinna nu. Jag vill bara springa. Boom! Tjena röstar. Nej, du lurar inte oss. Gör du inte? Vad är detta för spel? Testa. I alla fall, detta kommer ta mig några år. Jag vill inte dö, för jag vill leva i Nordens vila. Det vill jag faktiskt. Oj, gud vad rätt jag blev. Explosive bazaar. What's up? Det finns olika länder här. Finns det? Mm. Vill du joina mig? Vänta, får jag kolla hur spelet ser ut då? Det ser jättebra ut. För dig, ja. Wave 8. När kommer bossen? För jag vill liksom inte dö. Titta, jag kan se en hamburgare. Kan man? Gud vad roligt. Okej, detta är nog inte det som jag har längtat efter. Mm. Okej, det här är för lagging. Har du just det som hoppas? Ska du joina mig? Det är mer bättre. Ja, men jag vill först se hur det ser ut. Okej, nu? Mitt vatta. Titta vad man kan ha. Man kan ha sina egna saker som man har. Kan man? Mm, titta. Man kan ha alla sina egna saker. Ja, men testa Han Solos Dice. Är den bra? Vilken? Han Solos Dice. Du vet väl vilken jag menar. Vilken? Den här. Nu är det ingenting. Oh, så är det. Det var Earth. Liksom, detta är något som liksom man... Oh, såg inte den. Jag kastar iväg den. Mm. Vilken ska jag ta på? Vilken ska jag ta på? Vilken ska jag ta? Ta den du... Nej, ta den du gillar. För jag ser inget skit. Man kan inte ta dem. Det är orättvist.
Eller om man kan ta dem. Oj, sten. Sten, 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 sten. Jag kommer att fyra. Wow. Jag måste ändå dö någon gång. Och alla som sen ser exakt likadana ut, det gillar jag inte. För de är så fula när de ser ut så konstigt. Why me, I'm not stupid! Jag stupid! Alltså de där är coola, men de liknar väldigt mycket sådana där från Arkane. Sådana där, och Arkane är inte ett spel som vi kommer att spela. Kanske vi kommer att spela det, kanske. You survived 7 waves. Kommer på sen? Ooh. Vad är det? Det är liksom Viking Cliff. Time's up. You survived 7 waves. Okej. Boss? Where's the boss? Ah, man ska dubbeltappa. Okej. Ooh, då vet du det. Tack så mycket. Ja, man kan inte snurra runt. Ah, jag gillar inte zombies. Fåken sitter i dem på jag. Kan du? I en våldtag? Det går inte. I den här kan du sitta två på jag. Joina mig bara. Jag gör en video här, okej, Nil? Joina mig. Snart så kommer inte du få kunna vara med i någon av mina videos, okej? Joina mig. Sen, okej? Okay? Nej, jag gör klart detta, okej? Nej. Wave 5, okej! Så, när Wave 5 kommer, okej. Nil? Okej. Men... vad är detta? Kan du inte köra voltbiken? Jo, man kan. Kör den då. Den är inte snabb. Den måste vara snabb, annars kan jag inte joina. Titta, nu är den snabb. Vänta, stopp. Kan du inte snurra, sa jag. Men, åh gud, vad dåligt ifall du inte kan snurra. Jag vill spela ifall du inte kan snurra när du... alltså man kan inte flytta kameran när man kör det där spelet. Ännu bättre när man flyttar sig iväg. Så... man kan också kan man? Mm. Vad coolt. Är det coolt eller är det okoolt? Okej. Okay. Oh, den där var ju cool. Tre, boom, pow. Jag dog. Som så är det jättelätt och borde vara jättelätt att döda. Men de är typ svårare än Mr. Einstein. Where is this zombies I wanna kill? La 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 la. Ja! Snart. Oh, det där var stjärnor. Begge negerar detta. Boom. Boom, chakalakalaka, boom, boom, boom. Boom, chakalakalaka, boom, boom, boom. Boom, boom, chakalakalaka, boom, boom, boom. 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 Boom, boom, boom. Boom, boom, chakalaka, boom, boom, boom. Boom, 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 chakalaka, boom, boom. Okay. Ni får jättegärna skippa lite fram den igen. Till typ Wave 9. Liksom, för detta känns inte så liksom... ja. Känns inte så bra.
För liksom, man vill ju bara att bossen ska komma så man kan döda den. Boom. Nej, okej, nej. Jag slämmer nog dåligt. Okej, så inspelar det spelet. Det betyder att spelet är jättedåligt. Okej, hur dog ni? Intermission, wave 4. Ah, där står det hur många enemies det är left. 30, okej. Okay. Och där står det vilken wave man är också. Jag vill liksom gömma mig lite. Vi spelar en jailbreak. Ska vi? Okej. Vänta. Jag ska bara... Boom! Chakalakalaka. Boom! Chakalakalaka. Boom! Chakalakalaka. Boom! Chakalakalaka. Ooh, så man får lite long distance kills. Vi spelar en jailbreak. Okej. Joina du. Eller jag går in du. Så kommer jag snart. Lady. Jag var i VIP, yeah, VIP, VIP, jailbreak on me. It's been a jailbreak. Wait, fam, okej. Ja, join me. Ja, men du är inte ens in. Så då ska jag inte joina dig. Så är jag inne. Joina mig. Joina mig! Ja, men jag gör en video här, okej? Och du kan inte bara komma och förstöra den. Jo, men du kan ju, men liksom, det blir inte något roligt ifall du gör det. Joina mig då. Men joina mig då. Joina mig! För varför gillar du inte detta spelet? Varför nu? Detta är ju ganska roligt ändå. Men gör det på annat sätt. Perfor! Paja! Verk dig! Varför ska jag skäpa dig? Rim du och råna jewelry, okej? Okay? Varför? För då så kan du bli bäst. Det är så mycket money jag har. Har du mer money än dig, eller? Japp, du har mycket mer money än mig. Så därför borde du råna och ha mycket mer money än mig. Jag kan ju inte köra bil, hör du. Kan du inte? Nej. Försök. Men jag kan inte. Kan du inte, men teleporta då. Ta typ helikoptern. Bli polis och typ ta helikoptern. Varför? Jag vill inte vara polis. Du kan inte råna ens. Chocolata boom, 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 boom. Chocolata boom, jag kan inte köra. Chocolata boom, boom, boom. Jag kan inte köra. Oj, det där var många jag var döda. Wave 6, bara 3 waves kvar. Efter detta. Joina mig då! Jag kan inte joina dig, för din server är full. Jag har testat, okej? Okay? Joina mig. Joina mig. Joina mig. Jag kan inte, för din server är full. Joina mig. Kan du göra? Köra oss! Watermelon! Oh, va? Så där cirkeln, den flög iväg. Jag kan inte köra! Ser du inte att du kör? Jag kan inte köra i bron. Jag kan inte köra så bra. Jag vet inte varför jag använder den där. Vi kan inte köra så bra!
Kör bra då. Jag kan inte. Jag vill ha vatten. Oj, förlåt. Jag. Du vill ha vatten. Jag hämtar vatten, okej? Okay? Så vänta lite, jag kommer. Lite. Vänta lite. Så ja. Har jag mer money? Har jag mer? Hade jag så mycket? Vadå, har du så mycket? Du har, oh my god, nej du har inte så mycket, men du har jättemycket. Jättemycket. Jag ska tvinga någon. Tvinga någon till vad då? Att råna utan min kipa. Då kan du göra mig till där det finns en lycka. Kan du köra mig dit? Till det finns en vad då? Där det. Till jewelry. Till jewelry. Där man får 100. Och du ska. Jag ska dö. Ja, du ska dö. Nu, råna denna först, okej? Råna denna. Först ingen. Okej, detta är. Okej, bara 2 stycken kvar. Men 41 stycken personer att döda. Alltså, Diamond Zombie är typ den enda som är så svår. Hur mycket man har jag nu då? Du har 5 biljoner. Och så ni vet så ska jag inte. Kör mig då. Kör mig då till en pick-up truck. Nej. De är inte snälla, eller hur? Men jag stack i vattnet. Jag stack i vattnet. Tåget. Det är så svårt. Jag rörde den röd vagn. Jag kan råna den. Men råna den då? Men jag kan inte. Den går iväg. Jag vet vad du behöver. Du behöver helikopter. Jag säger, bli polis. Nej. Och sedan så tar du ner typ helikoptern. Nej. Dit du vill ha dem. Nej. Du kan bli polis. Och dåna mig. Så är den. Aha, där. 4. I thought you needed some help. Hur ska man göra nu då? Hur ska man göra nu? Jag vet inte, för det är ditt spel, du borde veta. Men på jag vet inte, vad min picka vill ha. Så ja. Ja, vad? Din pick-up truck. Den är så stor. Fortsätt rakt fram, okej? Men fortsätt rakt fram, då så kommer du till jewelry store, okej? Okay? Ja, man får 1000. Så ja. Ja, fortsätt. Mm. Där man får 1000, du menar banken? Ja, då så får du fortsätta fram. Jag måste gå, jag är jätte. Det är inte jättemycket. Far nu. Kan du göra det för mig? Det är bara så att. Jag menar 1000. Inte 2000. Ja, det är verkligen så. 1000, inte 2000. Men då så får du ändå gå dit. Och sen så får du. Svänga! Ja, svänga, exakt så. Exakt, så du kan ju redan. Varför frågar du mig då? Jag dog. Råna mig. Varför det? Råna mig, kommer till. Ska jag råna dig? Råna mig då. Råna mig då. Oj, oj, oj. Råna mig då. Råna mig då. Råna mig då. Oh, nah, I don't.
Och när man idag. Jag tog. Och Nil, det är jättelite kvar Nil, okej? Okay? Snart så kommer jag, göra det, okej? Okay? Bird feed, jag dog. Ja, det kanske finns fler, men det var det att man ska döda så många för att komma in nästa. Så måste det ju bara vara, för ser ni inte hur många det är. Oj, den där exploderade. Oh, så ja. Nu kommer bossen. Boss, wave 9. Okej. Vad är det där bossen? Begin. Det där bossen. Jag vill inte dö. Fyra. Hjärtamus. Vad stark han är. Jag blir kickad. Jag dog. Men man har en ganska lång tid att döda bossen. Så it's kind of no problem. Kan inte bossen sluta vara så där snabb? Oh, vem dödade jag? För att jag fick ju så ganska mycket. Oh, time. Alltså, nu så. Det skakar väldigt mycket. Jag kan inte göra det här för dig. Men är det stängt? Då så kommer du bli uppkickad. Nej, det är inte stängt, det är öppet. Är det? Men då måste du sätta på larmet först. Jag gjorde det. Har du? Men då så. Nej, okej. Jag får hjälpa dig nu. Nej! Va? Men det öppnades. Va? Det öppnades. Baloki silo. Glitch silo. Glitch? Kan du? Ja, men gör det nu. Jag är naken vis. Är du naken? Det är så fint. Typ så är detta typ det jag ska göra. Försöka döda bossen här. Man säger ju knappt hur mycket HP bossen har, så det är liksom lite svårt ifall den brinner typ hela tiden. Där har vi en plasmatank. Det går så långt in i 10 000. Nej, det kostar 100 000. Men får jag ha det 100 000? Va? Har det 100 000? Nej, den. Du har nog aldrig haft det. Men ifall du inte skulle ha köpt något så skulle du säkert ha haft det. Jag har inte köpt ett mat. Jo, nej, du har köpt en Tesla pickup truck och sånt. Hur kostar pickup trucken? Jag vet inte. Bossen har visst glitchat. Pappa, kör vi dit! Kör vi vart? Kör vi till bankarna! Jo, men var är det? Jag ser det. Jag vet ju inte ens var det är. Men vad vill du? Dog du? Ja. Jag måste göra det här. Annars får jag inte 100 000. Paja, gör det här för mig. Ja, men du, banken är den redan stängd ifall du har drånat den en gång sådär. Men Paja, då är det en 2, 5, 4. Paja, va? Men, var är vi nu? Va? Okej. Så det verkar som att man ska få sista killet eller något sånt, vet inte. Ifall min lillebror han vill köra till jewelry eller banken, vilken? Banken är stängd. För du har ju den här rånat den en gång. Och det är ljus. Då får man 2000 snabbt. Snabbt in i nina. Så då har du den. Va? Dosen. Nej, han är inte död. Han har bara flyttat sig ganska långt.
Vill du dra en mage? Ja, jag vill, men först måste jag bara lyckas störa denna bossen, okej, Neil? Och denna bossen kommer ganska sällan, okej? Okay? Kan du göra det här för mig? Mm. Okej, okay, så han kan också attackera, okej. Okay. Åh, oh, så lite hoppig, var är du? Ja! Okej, okay, så, aha, okej, okay, så man måste inte döda honom. Eller, döda honom? Okej, okay. Var det allt? Okej, okay, det verkar vara allt för denna videon. Då ses vi i nästa video med mig. Ultimate Mixing. Hejdå!